Nu ska vi reagera på Leamos bidrag med låten Dragon. Så att, ja, vi lyssnar. Upptäckses av Idol 2016. Det är väl det tredje eller fjärde gången han deltar i Mello. Och varje gång kommer han till final. Häftig bakgrund. När jag ser bakgrund så tycker jag bara ser det spännande ut, tycker jag. Ja. Han har ju häftig röst och läser, wow, ljus och magi. Wow, vilken låt. Jag tycker oftast tyckte om Leamos låtar och sånt där, överlag. Från både från Idol till Mello. Jag tycker han gör verkligen bra låtar och häftig med rösten, tycker jag. Och sen framförande. Wow. Wow. Vilket låt, vilket nummer. Wow. Eld, det är rök och det är, wow, det är häftigt. Vilken låt, vilket framförande, rösten, klädstilen, bakgrunden. Ja, det här var en stor favorit i än så länge i tävlingen i kvällens tävling. Så ja. Wow. Lycka till.